Låt oss lycka till dig. Ja, tack. Gott är att vi hälsar på varandra hela tiden nu. Jaha. Så du tror att du ska göra en egen torsdag nu då? Ja, men Anna sa att det Anna skulle sa bli det. Något... Ja, det säkert. Två sekunder bara. Robin! Tjenare! Hej! Vad gott att se dig! Detsamma, detsamma! Grattis till alla framgångarna! Okej, okay, tack! För din torsdag är det absolut bästa jag vet. Jag älskar det. Ja, jag känner också den senaste åren så har du liksom... Fast nu har de frågat mig om inte jag ska få göra en egen torsdag. Okay. Äntligen ska jag in i... Du ska göra en torsdag. Jag ska in i den världen också nu. Okej! Okay. Så jag ska börja liksom en primetime torsdag där jag har SVT bakom mig. Liksom, att vi kommer att satsa ganska stort på... Alltså kommer bli internationell. Aha! Vad ska den heta? Kroner. Det är bara liksom rätt och slätt kroner i namnet liksom får säga. Det är ganska likt, om jag får säga min talkshow, Robins. Babben är Babben, Robin är Robin, ja. Kroner är Kroner. Liksom. Jag tänkte om det skulle bli för likt, men det är bra. Kolla om hon ska svara. Gina. Nu har hon fått för sig att hon tror att hon ska göra en talkshow på SVT. Okej. Det är ju typ bullybumpa liksom. Du, men vi syns, gubbe. Det gör vi. Ta hand om dig. Ses på tittartoppen. Alltså ser det så här, ser det som en ganska stor show, att du ser liksom två fåtöljer, du ser liksom en stor soffgrupp, det är ljusat, jäkligt fräckt, du har ett band, du har liksom internationella gäster så här. Jag pratar engelska med vissa, svenska med vissa, och så har man någon på stan som gör något roligt så där. Jag tror det här är bra, ser du. Det låter ju typ exakt som Skavlan. Men det gör det, vet du, allvarligt, fattar du inte vad jag säger, eller? Alltså Kroner är ju Kroner och Skavlan är Skavlan, han är ju norsk liksom, jag är från Göteborg. Sorry, jag säger bara, jag tycker det låter typ... Jävligt. Ja, men det tycker jag kanske inte. Alltså, vet du vad jag tror att du försöker göra nu? Jag tror att du försöker projicera din egen osäkerhet på mig och tror att det funkar. Liksom, det går inte att komma upp i denna branschen och liksom, här har melodi nummer två, där har en stormby. Alltså, det funkar inte liksom. Grejen är, om man har jobbat så länge som jag gör, så ska du veta ens om man blir folklig. Jag tror inte du har det. Gör så här, gör dig själv en tjänst. Sätt dig med din lilla mobiltelefon och tryck in på Google folklig, så får du se vilket ansikte som kommer upp då. För folklig, Gina. Det är alltså det. Förlåt. Vad jävla fel väg.